Ham, ham, bibbeli, dam, ham, ham, dam. Och vinden blåser frustigt så, och träden står så mustigt så, och bladen vibrar så lustigt så, att det nog är ganska klart att det är, att det nog, ja nog kan det bli. Det känns som om vi utan tvekan fått. Det ser ut som en ganska blåsig dag, idag. Att det nog, ja, ja nog kan det plötsligt bli. Det känns utan tvekan som det blir en ganska blåsig dag idag. Det blir mums, en tidig lunch och hund i dum dum dum. Jag klättrar en bit till, för jag vet ju vad jag vill. Ser bina flyga.